Hej! I den här filmen tänkte jag prata lite om vokaler. Vokaler är viktiga för att vi ska kunna bilda ord. I svenskan så har vi 9 vokaler, varav varje vokal är lång och kort. Ni ska få lyssna på dem nu. A, ä, ö. Ibland kan det vara lite svårt att höra skillnad på vokalerna. Och då är det bra att titta på munnen. Ni ska få titta på mig nu när jag läser vokalerna. Och säg gärna efter och försök göra samma. Och tänk på hur munnen ser ut. Vi tar första. A. A. Det är en lång vokal. Den kan också vara kort. A. A. Vi tar nästa. O. O. Och den kan också vara kort. O. Eller eller e. Ä. Ä. Eller ö. Ö. Många av de här låter lika. Men då är det viktigt att titta på munnen och försök träna. Träna mycket framför en spegel. Så där, nu har ni fått sett mig ljuda vokalerna och fått titta på min mun. Nu ska ni få lyssna igen, men titta på bilder. Nu ska jag läsa vokalerna igen. Men den här gången kan ni titta på bilder. På bilderna ser ni olika munnar. Det är så munnen ser ut när vi uttalar våra vokaler. Vi tar första. I. Y.
Ni ser de här. Ser ni hur munnen är lite öppen? Och här är den mer öppen. Och mer. Och här är den mycket öppen. Testa och säg samma. Och tänk på hur munnen öppnas mer och mer. I. I. E. E. Ä. Ä. A. A. Det här är nästan samma som när man ler eller skrattar. De här två är inte samma. Här ska man inte le. Tänk dig att du ska pussa någon. Då kan ni uttala y. Y. Ö. Ö. Här är en lite pussmun. Y. Och här är munnen mer öppen. Ö. Y. Ö. Här är lite pussmun. Men munnen är mer stängd här. Inte riktigt samma. U. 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 Munnen ska vara samma som på bilden. På de här är munnen stängd. O. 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 Och här är munnen mycket öppen. Samma som när man sitter hos tandläkaren. A. A. Ta en spegel hemma. Och testa och uttala vokalerna och titta på munnen. Nu har ni fått lyssna på vokalerna. Och som ni vet så finns det långa och korta vokaler. Nu ska jag läsa upp några ord. Och ni kan lyssna och läsa och försöka höra skillnaden mellan de långa och korta vokalerna. Det här är ett exempel på hur en vokal kan låta olika i två olika ord. Här ser vi vokalen i med två ord. Här är det lång vokal och här är det kort vokal. Jag läser och ni får lyssna. Bil. 19. Bil. 19. 4. Byxor. 4. Byxor. 1000. 100. 1000. 100. Bok. Blomma. Bok. Blomma. 3. 1. 3. 1. Ögon. Fötter.
Ögon. Fötter. Två. Åtta. Två. Åtta. Näsa. Läppar. Näsa. Läppar. Glass. Glas. Glass. Glas. Hörde du skillnaden på orden och på vokalen? Lyssna igen och säg efter. Nu var min lilla film om vokaler slut. Hoppas att den har hjälpt dig lite. Det är svårt med vokaler, men träna mycket och lyssna på filmen många gånger och säg efter. Lycka till!